har fått hem ett PR-paket från Mili Cosmetic. Jag tänkte öppna det med er. Titta vad fint. Den här såg jag när den kom ut för ett tag sedan. Jag måste testa. Jösses, vilken stor. Alltså, det känns väldigt härligt. Den här ska jag testa direkt imorgon. Och så, det måste ju gå jättesnabbt. Jättehärligt. Mili, men hjälp! Vilken söt! Oh my god, vilken söt! Vilket sött hårband! Och så en sån här liten mjuk och härlig grej. Ögonbryns. Hyvel. Perfekt, en sån här behöver jag verkligen. Det är för jag har så här jättesmå, som inte noppen får tag i. Så till bryn. Och så fick jag en Pro Primer. Och den är ju väldigt trevlig. Brynvax. Ska bli så kul att testa. Och High Definer Eye Pencil. En, då ser pennan ut. Och så ska vi se färgen. Oh, vad kul att testa med den här färgen. Nude Eye Pencil. Spännande. Ska, det kommer test på alla produkter. Tack så mycket, Mili Cosmetic.